Riktigt kul att vi har fått sånt intresse för våra projektbilar. Många som följer oss. Nu tänkte jag att vi skulle börja på någon annan bil. Och många har ju just efterfrågat Volvo. Och ja, Sverige, Volvo. Naturligtvis ska det vara en Volvo. Så bakom mig så har vi en Volvo V70 R-AVD. Alltså det häftigaste man kan tänka sig när det gäller Volvo V70 i alla fall. Så den här har vi fått fria händer utav kunden, bilägaren. Han sa så här, fixa till den vad ni tycker behöver göras. Jag vill ha lite extra fart, men den ska vara fräsch och fin. Och ja, den här bilen är inte fräsch och fin, om vi säger så. Jag tänkte vi skulle gå runt och titta lite grann på vad det är för en projektbil som vi har här egentligen. Ska vi börja med att kolla lite grann vad det är som gör just V70 R-AVD så speciell. Det mest uppenbara, det ser man ju till och med från utsidan. Inredningen, det är ju den här orangea. Och antingen så gillar man den eller så hatar man den. Men visst är det häftigt. Det är ju Atacama-inredning. Den är ju orange. Vad är det mer som skiljer? Ja, den har inga rails. Den har de här speciella fälgarna, R-fälgarna. Större bromsar, aluminiumok. Både fram och bak. Som ni ser det ju rätt så rostigt ut här. Denna bilen är importerad från USA och är manuell. En V70 R-AVD manuell 2007 års modell. Alltså den sista utav V70 R-AVD. Så det är ju knappt man kan hålla sig. Sen har vi ju, här fram så är det ju lyktorna. Det är ju de här R-AVD-lyktorna. Fronten är ju också lite speciell sådär. Och under huven så då är det ju den här karaktäristiska blåa motorn. 2,4 liters motorn. Det kan vi väl få återkomma till lite senare hur vi ska göra med den. Vi ska ju ha lite mer fart. Vi ska ha riktigt mycket fart. Vad är det mer? Det är den blåa kåpan där. Sen är det denna kåpan som sitter över spridarna. Döljer ju de gröna spridarna. 968 spridarna. Största. Används jättemycket när man trimmar bilar. Detta röret här. Här blir jag lite förvånad. För den första som kom ut så mig veterligen så var det ett aluminiumrör. Detta är inte aluminium, det är plast. Och det är lite platt sådär. Och sen så där bak så sitter det en K24 turbo. Alltså KKK-aggregat. Vi får nog ha någonting häftigare där också. Sen sitter den här andra luftlådan också. Luftbucken. Den delar den med den senare modellerna utav T5 också. Men det är väl egentligen det som skiljer här i motorrummet. Så ska vi kolla inredningen också, hur det ser ut där. Ja, Atacama-inredningen, denna har ju sett sina bästa dagar. Så den är ju riktigt uttorkad. Den här kommer ifrån Minnesota. Minnesota, det är väl varmt där och ja, det blir uttorkat. Så att, och ingen verkar ha smort in den här så att det ser ju riktigt tråkigt ut. Men jag tror vi har lite lösningar på det också. Och mer då? Naturligtvis är det ju de här blåa mätartavlorna. Det är ju häftigt. Riktigt häftigt. Den här ratten med blå söm.
Lite udda kanske man kan tycka. I en orange bil så har man en svart ratt med blå söm. Ja, men visst, det matchar ju tavlorna där. Dessa knapparna skiljer också. Det är ju för 4C-chassit, alltså elektriska stötdämpare. Så här kan man ställa hur man vill ha stötdämparna, om man har dem lite hårdare ställda eller om man vill köra lite komfortabelt. Manuell växellåda, 6-växlad, M66. Så ja, den är riktigt tuff den här, och den har ju taklucka också. Jag undrar om inte alla hade glastaklucka utav V70R AVD-erna. Så ni får gärna komplettera, ni som kan det här verkligen med utrustningar på den här bilen, på de här modellerna. För ja, man glömmer ju lite sådär. Jag tror det är CD-växlare också som sitter där bak. Vi kan öppna och kolla där bak med. Har vi Minnesota-skylten. Backvarnare. Och den här jättefina orangea mattan. CD-växlare. Ja, det är väl det som skiljer den här ifrån den vanliga V70. Ska vi ta och kolla lite grann hur den ser ut på undersidan. Gå igenom lite grann vad vi ska göra, och ni får gärna komma med tips vad ni tycker att man ska göra för uppgraderingar och vad man ska hålla utkik på just den här modellen. Vad det behöver fixas med sådär. Vi hissar upp och kollar och ser hur den ser ut på undersidan. Då ska vi se, nu ska vi kolla lite på undersidan här. Vi ska leta efter de här V70R AVD-grejerna som är lite speciella. Dubbelt avgassystem, dubbla pipor, och det är ju dubbelt hela vägen fram till första resonatorn där. Men ni som kan det här, hur var det? Visst skulle väl denna ha en kåpa här runt om? Jag blev osäker. De tidiga vet jag hade en speciell kåpa runt. Men jag vet inte hur det var på de sista årsmodellerna. Kan det ha varit så att man valde bort den? Om det är så saknar vi en sån kåpa. Så har du en sån kåpa där hemma så vi är spekulanter på den. Vad kan man mer säga? Jo, här är lite andra små grejer som är special. Vi tittar på den här länkarmen. Det är gjutjärn. Det är det inte på de vanliga. Utan där tror jag att det är en plåt. Så detta är lite annorlunda här. Detta är ju alltid plåt, det här tostaget. Och ja, lite annorlunda här då. Och sen är det ju naturligtvis stötdämparna som är elektriska. Här sitter den aktuatorn som är till regleringen utav stötdämparna då. Det är lite speciellt. Och det ser ut som de läcker lite grann här bak. Där är lite olja som sitter precis här. Det är inte bra. Så det tror jag att vi får ta och fixa. Vad har vi mer här? Jo, halvdäxan sitter ju här. Alltså fyrhjulsdriften. Och den ser ju oljig ut. Så där får vi nog ta och... vad tycker ni? Tycker ni inte att vi ska ta och plocka av den? Kolla upp den riktigt. Här är ju en lite dum grej också. Oljepumpen sitter precis där och den går ju inte att ta loss för medbringaren där. Är det någon som har tips på det så mottages gärna också.
Jag tror att vi får plocka av alltihop. Men har ni något annat tips så kom gärna med det. Det som är kul här så, det är att det är ju inte så mycket rost i och med att han har gått i USA och är lite varmare klimat då. De har inte så mycket salt och sånt där heller. Rost är ju det värsta som finns. Här verkar inte finnas någonting. Men det är ju mycket annat som har gått hårt åt här. Verkar till ha dåliga vägar för det har ju tagit tag här i plåtar och så vidare. Här sitter katalysatorn. Och den tror jag inte heller vi ska ha denna katalysatorn. Den är faktiskt lite restriktiv på den här. Så där behöver vi nog ha en annan. Och framvagnen skiljer inte så här mycket ifrån den vanliga V70 av den. Läckage är ju inte så briljant. Det måste vi ta och åtgärda. Oljeläckage där. Och sen har vi vinkelväxeln till fyrhjulsdriften. Jag tror vi får ta och plocka av och titta lite grann på den. Där är en hylsa där inne som jag tror vi ska ta och kolla på den hylsan som överför kraften till bakhjulen. Den ska vi nog ta och kolla på också. Vad har vi mer? Ja, oljetråget. Den här killen, han vill ju köra lite mer inspirerat. Så jag tror vi ska ta och kolla på det också. Och vi kanske ska ta och stoppa dit ett sånt där oljetråg som man hade på S60 Challenge. Då kan man köra lite fortare kurvor och sådär. Ha lite tuffare däck på och ändå få olja till motorn. Så det är också en grej sådär som man tänker vi skulle ta och titta på. Så ja, jag har säkert missat många grejer här. Men skriv gärna det. Vi gillar ju att kolla på era kommentarer. Och påminna oss om det är någonting som ni tycker att man borde kolla lite närmare på. Eller sådär, någon uppgradering eller så som ni tycker att det bara måste göra. Så skriv det, är ni snälla. Så till dess så måste ni ju naturligtvis likea detta inlägg och ni måste ju prenumerera, annars missar ni ju det här helt. Det här kommer att bli ett riktigt långt, häftigt projekt och det måste man prenumerera på. Så har det gått länge.